Om ni vill ha hjälp. Man kika här och så kan man titta in i huset. Ja. Toppen, toppen.
En hjärtlig sådan. Hur länge ska ni ha öppet? Jag bor här. Okej då. Så länge solen är uppe. Ja, jättehärligt. Ja, tack för att du var här. Tack. Thank you.
was led forward at the thing, chopped up and sheared out to be eaten. The blood tree was colored red with the blood. Did it happen here at the third mound? Hardly so. It's just Jesuit bollocks. That's Jesuits who do that. The Viking courts were held here. Thank you.
Thank you.
vikingsögarna hade namnet till Odin, Thor och Frey. Götiskt förbund. Fin midvinterblot. Jag tänker sätta mig här. Springer ni runt så stör inte folk. Får vi gå in i tältet? Jag vet inte, jag tror inte det. Det är inte mitt tält. Ser du de där på trädgubbarna där? Ser du trädgubbarna där? Vet du vad det är för någonting? Ser vi då? Ja, det är... Vänta, ljuset på... Maria. Nej. Pappa, allting jag hände där inne. Ja, det tror jag inte på. Jo, kolla. Vet du vad jag ser där borta, Birgit? Ser du de där två? Trädgubbarna? Ja, ja. Ja, det är inte Emil i Lönneberg som är där. Utan det där, det är två stycken... Ja, oh, vad heter det? Judastatyer, typ. Oj. Aj! Kom hit! Nu! Kalle har som medgrundare och första ordförande varit en viktig person för samfundets existens. Han har även verkat för dess fortbestånd genom att ta på sig rollen som interimordförande under krisartad period. Vidare är han upphovsman till samfundets symbol, Hundas. Samfundet Fornsed Sverige vill på det här sättet ge Kalle ett hedersomnämnande. Varsågod. Ja, evigt! Ja, ja!
Här. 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 Det var du som klädde bruden, ja? Ja! Kalle! Vi känner varandra. Vi kan höra så här. Jag ska se om jag kan hitta någon som kan samarbeta med. Ja. Andra människor också, typ muslimerna har sharia-ting och judarna har böst-ting. Ja. Känner du till det? Och de är aktiva. Ja. Och vi försöker införa så att Östersjöer folk skulle ha egna ting också. Ja. Så jag bara tänkte, ungdomar har inte tänkt på så mycket på sånt. Du kanske har funderat på det också? Nej. Det hade du inte gjort. Och det här är ju mer för att ha gemenskap och trevligt. Och det är fantastiskt det här. Men för att få lite bygga tempel. Och vad är tempel? Tempel är eget ting. Precis som när muslimerna kommer nu. Det är
deras moské, det är ju ett ting. Och de förmedlar pengar. Och samma är med synagoga. Det är eget ting som inte har något att göra med domstolar. Och de har egna pengar också att förmedla inom sin kretslopp. Så det är det vi funderar på nu. Och vi har nu sett till i Haninge att vi har ett tempelplats där som de har grävt av nu. Där arkeologerna har... Ja, jag har videofilmat deras föredrag. Jag skulle kunna skicka någon länk också. Så det finns en plats där det har funnits också ett 45 meters vikingaherrgård med hus. Och där funderar vi på att satsa nu på att göra en tempelsatsning och med alla dessa strukturer. Och vi behöver helt enkelt stöd. För det handlar också om Leif Erlingsson, du känner honom kanske inte. Leif? Erlingsson. Nej. Så vi håller på att sätta upp också urfolks lagstiftning och urfolks domarringar och pengar som vi skulle förvalta själva. Mm-hmm. Och då blir vi ju verkligen, då är vi ju... I varje fall inte svagare än de andra ovannämnda grupperna. Det är det som behövs för att... Vad måste jag göra? Nej, jag vet inte. Jag bara tänkte ifall du har stått för det här så är det ju prut i dig. Det är 25 år sedan. Ja, men då är du ju ännu... Nu är du en riktig vis man. Och nu funkar jag sig själv. Det var min dröm. Så det här var ju riktigt häftigt. Jo, men jag fortsätter ju i någon parallell väg. Jag guidar ju ute på Birka Hogården. På Birka? På Hogården, mitt emot. Bor du där? Ja. På Birka just det? Nej, jag bor på Adelsö. Tvärs över sundet. Men det är nära där, ja? Ja, jo, jag ser Birka. Ja, ja. Innan löven slår ut. Sen har jag en bit mark och där håller jag på att bygga upp en runstenspark. Okay. Där arbetar jag med mina runstenar. Gör du det? Ja. Fantastiskt. Och så har jag en båt. På förra året så byggde jag en flotte. Det är 800 meter över till Birka. Mm-hmm. Så jag tänker köra folk till Birka. Och jag och Bruse håller på att planera något hus med samfundet. För att ta ut samfundets medlemmar till Birka. Och något mer avancerat med övernattning och utesittning och så här. Mm. För det finns så mycket där ute. Så jag gör den biten istället. Mm. Det är rätt praktiskt sammanvarande. Ja, för vi behöver vår historia och samtidigt så försöker man faktiskt trolla bort den. Den är redan borttrollad. Vi reanimerar den. Va? Vi reanimerar den. Den är ju bortrollad redan. Ja, det finns inte ett enda tempel. Ja, men det är mer. Man jobbar hårt med... Vår historia behöver någon som pratar om den. Annars kommer den bara försvinna. Jag tror att det är värre än så. Det håller på att... Folket håller på att... numera till och med de här vapen. De här mobilerna och masterna och modemerna. Elektromagnetisk strålning, det steriliseras. Så det behövs en fertilitetskult och försvar. Att de som är fortfarande fertila ska ha verkligen möjlighet att skapa barn. Och för det är 70% nedgång i fertiliteten på grund av alla dessa företeelser. Efter kärnvapenkriget kommer elektromagnetisk krigföring. Och sen den digitala pengen också. Den är ju totalt icke-kontrollerad av oss. Alltså, vi går för fort fram. Vi har inte riktigt koll på hur vi precis. går. Precis. Och det vi kräver nu är att vi ska ha områden där vi kan i ro utan de här vapen. Elektromagnetiskt vapen, digital pengavapen som vi kontrollerar inte.
De kan köpa alla våra marker genom sina mastercards som kontrolleras av några datorer. Och det är därför vi behöver det här försvarsmetodiken. Och, nej men jag skriver till dig. Vad har du för e-mail? Kalle med K. Snabela. Runristare. Wow. .se. Fantastiskt. Runristare. Så du ristar dem nu till och med. För vi behöver skapa riktiga pengar nu. Som urfolksmänniskan står självteckning för. Som den kan skapa varje månad en viss kvot som behövs för människan utan någon arbetsinsats. Plus professionella pengar för det du har arbetat. Så det är någon slags urfolksmedborgarlön. För att få tillbaka människor i tryggheten. Men det är i hela världen den ordningen. Alla eftersträvar att... Och där behöver vi faktiskt skapa riktiga runpengar. Förstår du? Så det här, och då har vi tänkt att de som skulle kunna jobba med det är faktiskt skolor. Barnen i skolan har ju jättebrist. De skulle vara de som hanterar pengarna. Istället för några centralbanker, du vet, som korrupta och sådär. Barnen kommer aldrig luras. Du får gärna skriva till mig. Ja, jättehärligt Kalle, Dicka. Och vi har den här webbsidan Love Order. Loveorder.info. Samtidigt. Jag ska ge dig bara känna de här pengarna. Så här ser de ut nu. Men det här är ju som obligationer. Man fyller in dem. Och så ska konvertera dem. Och så här, man skapar själv åt den som behöver det. Månads. Det här är alldeles nytt för mig. Ja, men du har sett det här. Och sen bokför urfolksföreningen och sen socken konverterar det. Den pengar som tvingar inom sin budget. Så har vi det. Men sen är det här ju obligationen. Men nästa nivå är... Och det blir så. Mer information. Ja, tack. Hej, hej. Linnea. Linnea, ursäkta. Ja. Ja, just det. Ja. Så lägger du ett ögonblick. Där är de sedan. Ja. Ja. Så. Ja, så lägger du. Ja, just det. Ja, den är drar. Kolla upp. Vilken tur alltså. Ja. Jag är från Lettland. Ja, ser du till. Jag visade den för ett par år sedan. Några lettiska vikingar som var på Jundis gård. Och som talade om för mig vilket landskap den kommer ifrån. Men jag har tyvärr inte riktigt. Halsi, ja. Ja, det stämmer. Jag tar till under. Ja, för jag bodde där ett tag. Den här stora körfestivalen var på sommaren. Ja. Då i det området just hade vi de här dräkterna. Så ser du.
För det är så många olika, men den här kan jag. Jag hittade den här nämligen. Det var en loppis, det kan ha varit fem år sedan. Utanför Norrtälje. Eller på vägen. Rastplatsen på motorvägen mellan Stockholm och Norrtälje brukar man loppis på sommaren. Och de höll på att packa ihop. Och det var ett ställe som sålde jättebilligt. Och jag såg den direkt och tänkte att den där är handarbete. Och riktig ull också. Ja. Och alltså, jag ser ju liksom hur den är gjord med såna här tekniker som man inte använder i Sverige. Så jag köpte den för oförskämt billiga pengar. Och sen har jag sett själv att den är väldigt lik de finska och baltiska vikingatida sjalarna med bronsspiraler. Jag kan ta smidesspännet där. Och har funderat på sånt här, om det är någon folkdräkt grej. Och då hade jag med mig den för några år sedan till Gunnäs och de sa att det är en smidesbrunett som är. Så jag tog med den och visade och sa att det kommer därifrån och därifrån och skrev ner det. Men jag har inte haft det i huvudet. Har du varit i Riga? Nej, jag har varit i Estland. Där finns de också jättemycket. Olika folkdräkter. Den här kommer från Tallinn, den köpte jag när jag var där. Den är jätteskön. Ja. Så att den, men de är jättedyra där. Jag kan jättetur att ha den tänka mig det. Och alltså köpa en sån här nytillverkad, det vågar jag inte ens tänka på vad den skulle kosta. Ja, jag skulle tro på. Så där, nu sitter du fast. Ja. Förmodligen så kommer det vara lite fullt än om du hittar moderna skor. Ja, men det är ju inte ens timkostnaden för att göra jobbet. Så den är jättefin. Men alltså i princip, och det är exakt samma princip som Linda. Det är jättefin direkt han också här. Ja. Som man gör idag. Ni kan det här va? Ni har klätt upp allihopa. Det här är ju väldigt olika människor. Jag kan tänka mig. Olika grupper och så. Vi har aldrig träffat varandra förut till exempel. Men nu hade han lite problem med sina benlinder. Så att nu blev det lite utbildning här. Det här var ju jättesnyggt. Det blev ju jättebra. Men jag såg det att i hans moderna skor nu så kommer det nog vara lite trångt. Ja. Så att han kanske behöver justera och inte ta fullt så många varv och sådär. Mm. Men det är samma. Alltså så här gör du om någon har strukat foten. Ja, precis. Men om du strukat på utsidan så lägger du kryssen där och så vidare. Mm. Jag har en butik och säljer tyger och så. Jaha. Så Solna. Svarta kattens handelshus. Och så hade jag med mig horn också till försäljning. Det får jag göra. Jag ska bara sätta på mig ett olja. Sen jag brukar ha vikingakläder också, men det var inte just på vårblodet. Jag åker på vikingamarknader på somrarna. Saltvik, Åland till exempel. Det har jag faktiskt. Jag måste skaffa längre benlinder för mina ben är så tjocka. Den där tunikan, tyget till den han köpte från oss. Jag sa det, som jag har linda nu så blir det nog väldigt bra. Jag får inte på den. Och då får du göra om. Ja, gör om. Jag skulle kunna göra så i de här kängorna. Men var köper ni in dem? Jag är inte säker på exakt var de produceras. Någonstans i EU. Och det är väldigt hög kvalitet på ullen. Så att jag kan tänka mig kanske Italien eller Spanien. Nej. Nej, vad du gör nu egentligen? Och sen har vi ju linne. Linne också. Det vet jag att det kommer från Vitryssland i alla fall, linnet. När kommer det? Det ja, visst. Jag har ingen koll. Jag är inte medlem själv i samfundet faktiskt. Han kanske vet. Lukas, har du någon koll på när gillet där, undrar? Det här tunna små börjar någonstans 6:30. Även i stoppar jag i en sån här kula. Ja. Ja, men vad roligt att få den lite kommenterad av någon som vet. Det är kraftigt de här kläderna. Ja. Jag tar inte på mig mina folkdräkter, för jag har också flera stycken. För jag har också döttrar som är redan stora. Och vi brukar klä ut oss i all världsren och allting.
Men idag höll jag lite låg profil. ville filma bara, ville inte synas så mycket. Jag köpte, när jag var i Tallinn så åkte jag runt på lite loppisar där också. Privatpersonen som stod och sålde. Och jag köpte ett par skor, ett par såna här folkdräkts skinnskor. Som han som sålde dem, han berättade att hans fru hade haft dem på den här sjungande revolutionen. Ja, precis. Det är nästan lättare att få. Och jag är så glad att jag fick höra den historien. För att det är så här, jag ska respektera dem. Mm. Så jag bara, du ser. Men vet du vad, vi vet ju nu att det var ingen frigörelse, var det ju inte alls. Det var värsta ockupationsfejket. Det är ju nästan 1 miljon människor har lämnat Lettland bara. Och det är just de fertila och kraftfulla som aldrig förr. Så det pågår väldigt stor förfall av vår region egentligen. Och det är därför det är så viktigt att vi kommer ihåg och lyfter våra rötter. Absolut. Ska jag hjälpa dig att hålla i den där lite så att den inte drar? Skakar av den. Till lite. De fastnar vällans. Ja, lite gräs är skönt om på innan året. Det är ju... Det blir såna där herbala bindor. Örtomslag. Hej Per. Hej. Vilken härlig dag. Tack. Ja, men nu har du fått en lektion på benlindor i alla fall. Som jag har lärt mig. Hur var det med den där som kanske skulle åka till Stockholm? Det var Åsa som sa... Ja, det är Åsa som ska åka med. Då var det ingen... De undrar lite där nere, men då var det ingen plats. Nej, men så. Då är vi väl ganska fulla. Men gör som du hade gjort, att du lägger att du börjar under foten. Ja, jag ska börja under direkt. Ja, jag tänkte lägga. Börjar ni känna att ni vill börja dra er? Jag har lite på sonen. Ja. Hur är det med resten? Åsa, är det ditt? Linsfärg. Ja, jag kränger ner. Jag behöver hitta en toa någonstans innan. Ja, men det är ditt. Jag besöker också. Ja. Det är inget varmare då, eftersom du hade... Eller prova med skorna. Ja. Men sen kommer du att dra. Ja. Absolut. Och det är det som är så viktigt. Vad kul som sagt att få... När du rullar upp en elastisk pinne. Ska ni dra till Stockholm? Ja. Det innebär att den redan är dragen. Ja. Alltså rullar du på den löst. Men den där som är gille, den kommer inte att bli så. Nej. Om med andra ord så får du lov att dra. Mm. Prova med skon innan du kommer för långt. Och sen tänk det där att mönstret ska vara snyggt. Du ska ta på mig den här med skohorn, det är det som är så... Ja, men den här går på i alla fall. Vet jag. Det var fullt. Okej. Tror jag. Eller ja. Jag vet ingenting i min bil. Hej, kom och titta med oss. Jag ska prata lite med Emma. Får du öva? Ja, det får jag göra. Tycker jag att det är om man står upp och så sätter man upp foten på någon liten pall eller någonting. Ja, men nu har vi inte en liten pall eller någonting. Egentligen. Vad trevligt att prata. Tack så mycket. Vad har de här? Nu ska vi se. Det är 3 liter 195. Ja. Ja.
så du kan kolla adress och öppettider och så på Facebook. Så är det oss där. Men vi ses säkert igen. Så kom gärna förbi. Tack. Var är din väska? Ja, du, jag kommer tillbaka. Helena heter du, ja? Helena heter jag. Ja, Dinne heter jag. Was not the smart thing to do. I chose the right one. Don't do that again. You could know in advance, but just to have these pounds on tonight for the party. Använder den som vanliga mundana människor gör det. Det är nog, precis, hade jag sytt en vanlig bröllopsklänning hade jag kanske inte haft användning till den. Precis, så gjorde man nog inte förr. Vad är det du frågar? Är det någon djupare eller längre fråga? Ja, jag tänkte på det här. Finns det någon som försöker bygga något tempel? Ja, vi tänker att det stöts mera. Vad då? Där, det vet vi inte. Jag har inte bestämt någonting eller det är ett långsamt. Ja. Vi börjar med en liten insamling för något år sedan i stopp. Vi ser behov av, eftersom vi testar mycket av vårt bruk. Det är skogen. Man
säger tempel, tänker man på byggnad. Kyrka. Tempel, kyrka. Och det som vi pratar om är inte kyrka, utan mera en mötesplats. Vi kan bara bo, sen så har vi plats eller hål. Han hjälper dig att dela. Knäcke. Min fina Eskilstuna tejla. Som inte har. Det ligger en fet som kommer så fort. Jag äter. Ja, det tror jag. Jag pratade om det här. Det var Eskilstuna som pratade. För tv-programmet som hon filmade om. Ja, men det var på den just. Enas. Ja, absolut. Men ja. Det är lite svårt. Ja, det är det. Ja. Det är svårt. För det är kul om det hade funnits. Nästan förbjudet. Det är förbjudet egentligen. Ja. Av så byggnadslov och sådana saker. Och, Då får man direkt kyrkan mot sig. Man får åka ut på land. Där finns en bygglov. Bygglov krävs alltid. Lantbruksfastighet behövs ingen bygglov. Kanske det. Ja, om det inte kommer gå, då får man ju göra det då. Hur hittar man er? Har ni någon Facebook-sida? Jag har en Facebook-sida som heter Brantalla bygglag. Brantalla. Ja, precis. Fantastiskt. Och du heter Birgitta? Beatrice. Ja. Och Björn. Udbjörn. Och Ditta heter jag. Mm. Hej.
Och vi har Östersjöväldet, Gudalandet och Östersjö urfolksting. Vi håller på att införa urfolkspengar också. Som själv ska skapa och hålla på. Jag hoppades att det skulle finnas någon utrymme att berätta lite om det, men... Ni kommer inte på gillet ikväll då? Det är kanske bara fest där, eller? Ja, det är fest, ja, det är och, fest är och mat och, samkväll. Men... Någon måste representera urfolket. Absolut. Ja, visst. Så som jag representerar torsarna. Vem representerar du? Torsarna, alltså trollfolket. De som bodde här innan vikingar och allting kom. Jaså, kallar du dem trollfolket? Okej. Okay. Ja. Ja. Men är det här på... Odinsborg, ja. Ja, just det. Det är nästan, nästan borde vi göra, men det är så långt tid. Det är ett par timmar till, va? Jag tror att det börjar klockan 6 ikväll. Och det är ju... Jag vet inte vad han är, Bruse, som är ansvarig för bokningar och så. Men jag tror inte det skulle vara några problem där. Nej, det borde inte vara problem. Men det är bara det att det är så långt till dess. Ja, det är ju det. Det är det. Ja, några timmar till. Precis. Så snarare, jag skulle förmodligen bara visa till er det. Så ni har hållit det i handen. Just, jag pratade med Kalle också, som var första ordförande. Han är ju runstenshuggare nu. Så han skulle kunna perfekt ta fram tekniken hur man skulle ha stenpengar. Men just nu, men de här runpengarna ska ju ha till bas obligationer som var och en är teckning för själv. För just nu har vi helt fuskpengar, det som vi använder, som kontrolleras av utländsk makt. Men det här är tänkt att man fyller i, som ser det här, varje månad. Kolla. Vilken är det här? Det här är just... Ja, det är precis monthly också. För det här är för urfolk i hela världen, typ. Men så man... Men... det är bara urfolket som får göra det. Och de som har svurit ed till dem. På vilken plats som helst. Och då skapar man månadsinkomst till dem som har lön till samarbetspartners och så vidare. Och det här är ju månadsinkomst. Men det finns professionella också. Den ser ut så här när man fyllt in det. Och registrera det vid föreningen. Och här ska ledamöterna som är folkvalda konvertera det till den pengen som de tvingar på. För vi har ingen val vilken peng de tvingar på oss. Och det är fel. Det är där allt. Det är därför vi håller på att förlora vår mark. Och genom den här skulle vi kunna få tillbaka det och egna urfolksting. Och vi köper tillbaka marken då med donerade medel typ. Det här är ju självskapade. Ja. För urfolk har ju rätt att skapa pengar på sin mark. Sina förfäders mark. Du kan ta den med dig så du glömmer det. Så du kan kolla det. Det finns ju webbsidan här också. Loveorder.info. Du får skriva till oss några rader. Och det är ju då, så vi har ju utnämnt vår urfolks kung också nu. Så det, genom sån här laglig förfarande kan man få igång rätt fort saker och ting. Absolut. Ja, må gudarna vara med oss. Absolut, det är de. De är med oss. Ja, men nu händer det hemska saker för tredje sommar i rad har det varit nästan regnlöst, va? Ja. Det har varit, skörd har blivit väldigt dålig nu förra året. Och de här... De här ser ju inte naturliga ut heller. Kolla, de är såna där randiga. För de har i Skåne förresten. Vi växer
Växjö universitet. De har ju Louise antennanläggningar som värmer upp ionosfären. Har ni märkt? Det är bara googla på. Det är jättebra videos finns om det. Och så vi måste stoppa dem. Och gudarna får hjälpa oss. Men det är ju USAs universitetsanläggningar. Och det är vädervapen. Så det är här vi... Och sen är det barnen i skolan också. Med HPV-vaccinet. Steriliseras. Det är mitt i kriget. Och ingen försvarar sig riktigt. Det är bara att neka HVP. Varför görs inte det då? Varför bes det inte till gudarna ordentligt? Varför gör man inga ordentliga ritualer med det här? Precis. Ja. Så i de här tunga frågorna så vill ingen riktigt ta i. Nej. Men vi gör det. Så vi har nu skickat ut. Vi har... Inget har hänt ännu. Vad sa du? Inget har hänt. Jo då, vi har nationaliserat bankerna. och även Telia och alla dem. För det har blivit businessbolag egentligen. Det är utan ett businessbolag. Och det behövs såna här killar som sitter i en domarring och säger nej, nu tar vi dem tillbaka. Så enkelt är det. Ja, precis. Precis. Men absolut. Och det behövs inte många heller. Det räcker med 9 stycken som vi skulle sitta nu. Nästa blot. Så ifall ni kan komma till Jordbro. Så tar vi beslut. Skickar ut det. Gör en liten video. Så. Och sen kan... Och sen är det bestämt att varje härad ska ha 999 hektar mark avsatt för urfolkssed. Där vi är fria från elektromagnetisk strålning. Där vi har egen ting. Så enkelt är det. Precis. Så är det. Så jag kommer... Och vi ska köpa hela Tiveden, du och jag. Precis. Vi ska köpa hela Tiveden. Ja, absolut. Ni bara fyller en sån här också. Ja. För det finns en sån här också som är för investeringar. Ja, visst. Och ni bara skapar egen urfolksförening. Där. Och man behöver bara ha ett avtal med urfolkskonung Leif den första. Och sen använder ni pengar, kör egna ting. Och vi stödjer er. Så enkelt är det. Absolut. Och vi ska läsa på mer om det. Absolut. Och då är det bara att ni har ju medlemmar säkert redan, vissa som ni litar på. Så ni bara, det blir ju som ett domino. När människor inser att de har rätt att skapa egna pengar. För nu ska de införa, i samband med att de försöker få in 5G, som är jättefarligt, så ska de ha också digitala blockchain-pengar nu. Så alla banker försvinner. Försäkringskassan försvinner. De har först stulit dem från folket och sen likviderar de dem. Och sen ska vara chipiseringen och allting. Så det är now or never. Det låter som du känner Alf Sidblad. Alf Sidblad, vem är det? Så är det krut i kan fortfarande? Är det krut i karn? Är han fortfarande stark? Ja, det är han säkert, det tror jag. Och var hittar vi honom? På internet. På Facebook. Alf Sidblad. Alf Sid kanske, eller Alf Sidblad. Är han skåning? Han åker runt, gör han, så han är inte bofast. Ja, för vi behöver ju en skånekon, en götkon.
Men ta kontakt med han, för han är säkert superintresserad. Mm. Låter som hans grej. Mm. Fantastiskt, ja. Fantastiskt. Men ni kan också, ifall ni vet några, ge kontakt. Ja, mm. Vi ska titta. Så det här sprider som elden. Mm. Mm. Så vi får makt äntligen. Mm. Ja, precis. Och våra barn kan ha stora familjer. Mm. Må det bli så. Ja. Hej då. Hej då. Tevattengrejer och så ställer jag upp muggar, lite bullar och servetter och ja, socker och det får plats här liksom. Ja, det är jättebra. Ska vi bara torka om, det har vi ju en sån här sen. Ja, jag tror till och med vi kanske har den.
Ursäkta, får jag fråga bara? Ja. Är det ni som är prästen här? Ja. Ja, vi är ett urfolksförening som skulle vilja bygga någon urfolkstempel. Bygga en? Urfolkstempel. Ja. Och vi söker samarbetspartners. Ja. Det här är ju till en plats på något sätt. Det har funnits här och det verkar vara politiskt suicidalt. Omöjligt. Är det förbjudet av påven eller vad tror du? Ingen aning, ingen aning. För det finns ju inte ett enda i Europa. Du har ingen aning? Nej, det har jag inte. Och jag tror att där måste man nog prata med domprosten, kyrkoheden för hela pastoratet, för alla församlingar. Ja. Hon som är överst, Annika Anderbrandt heter hon som är. Okej, okay. Ja, vad bra. För att vi är ju som bara församlingspräster på de olika. Ja, inte så bara nu på heligt mark. Ja, jo, det är fantastiskt. Vad heter du? Niklas. Niklas, tack så jättemycket för samtalet. Tack själv. Ha det så bra. Tack så mycket.